Jag hade valt att jobba i hemsjukvården för att jag kände en sjuksköterska som jobbade här då. Hon lockade hit mig och sa att det var väldigt bra här. Så då sökte jag hit och det var ju ett toppenbra val. Jag kände direkt att det här var ju min grej. Det är ju så härligt att få hjälpa en patient i taget och hjälpa dem i deras hem. För det känns så tryggt och givande att få ge vård i hemmet när patienten själv vill vara där. Jag valde att bli sjuksköterska för att jag jobbade som omvårdnadspersonal innan och kände att jag ville ta steget längre. Istället för att ringa en sjuksköterska och fråga vad gör jag nu eller hur ska man göra, så vill jag vara den som svarar så här ska du göra. Jag kände att jag ville ha mer ansvar och vara sjuksköterska lät kul. Ja, det verkar. Det intresserade mig, så därför valde jag att läsa till sjuksköterska. Början var det väl lite knepigt innan vi blev vana med varandra. Det ska jag väl bli lite erkänna. Det låg som ett kräk och liksom inte kunde göra i stort sett någonting. Men att jag tycker det har gått bra. Vi har inte varit osam speciellt många gånger, så det är helt okej. Jag har fått bra information när ni kommer och så vidare. Så att, ja. Det finns ju även utmaningar i hemsjukvården. Det är en utmaning att vårda någon i deras egna hem. Stort fokus på integritet, att man tänker att man stiger in hos någon och att man respekterar dennes hem och dennes miljö. De utmaningar eller svårigheter jag kan se i jobbet som sjuksköterska är ju att antingen när man hjälper själv eller så har man en kollega. Det gör ju att man måste ta ganska mycket beslut själv och är väldigt ensam om det ibland. Man kan ringa till läkaren så att man kan ju få tag på en läkare när som helst, så det är ju egentligen inte ett problem så. Man utvecklas mer som sjuksköterska för att man just får ta de här besluten mycket mer själv. Vi pratar om vad det är frågan om och vad ni gör och varför och så här. Och vill ju naturligtvis att det ska gå framåt och det gör det. Jag får hjälpa dem med deras problem eller besvär de har. Det bästa är också att jag lär mig nya saker hela tiden. Är det någonting jag inte vet kan jag ta reda på det och så vet jag det nästa gång. Framförallt det bästa är att man får hjälpa människor. Jag kan känna att när man känner sig positiv och glad efter ett helt arbetspass och man längtar tillbaka och komma hit dagen efter, då har man verkligen hamnat rätt. Vi har otroligt bra gemenskap och sammanhållning här som gör att man trivs också superbra.